Han har ju fått lite snöoväder här i New York också. Men där, jag tror inte det är det som kommer att spela den största rollen under veckan, utan nu handlar det naturligtvis igen om det här julrallyt som alla vill ha och som alla förväntar sig ska komma också. Och efter fredagens rallystämning på jobbrapporten så hoppas man naturligtvis att alla handlare och investerare nu bestämmer sig för att gå in på köpsidan fram till nyår i alla fall. I bästa fall att de låter bli och gå in på säljsidan. Det är väl det man hoppas på. Men det finns ingen statistik eller något sånt där som man kan förlita sig på. Utan nu är det magkänslan, tror jag. Det är extrem psykologi som råder. Det är, man tittar på vad grannen köper eller säljer här. Och alla hoppas att kollektivet ska ha samma uppfattning. Att nu gäller det att vi får en bra avslutning på året i alla fall. För nu är det julstämning som råder och nu är det julrally som vi vill ha. Statistiken den här veckan tror jag som möjligtvis kan påverka det är på torsdag. Då kommer detaljhandelssiffrorna. Och sen är det ju Federal Reserve naturligtvis och politikerna. Men där förväntar man sig också att det ska gynna en fortsatt rallystämning.